Välkommen i klubben. Upptäck nya Libro-klubben som har fått ett helt nytt utseende och nya funktioner. Äntligen kan du samla hela familjen i en och samma profil. Det är också superenkelt att bjuda in hela släkten så att de kan vara med och dela er resa. Så nu blir det lätt att dela din familjeresa med nära och kära oavsett var du befinner dig. Och det kan ju till och med vara ganska skönt att ha dem nära till hand och få synpunkter på alla möjliga saker. Dessutom får du förslag på ämnen som är relevanta för just din familj från vårt forum Föräldrasnack. Dokumentera de första stapplande stegen och andra stora händelser och skapa en digital Mitt första årbok att dela med släkt och vänner och barnet när det blir äldre. Självklart bestämmer du själv vem som kan ta del av dina bilder och uppdateringar. Dessutom får du tips och intressanta artiklar anpassade efter just din fas. Och självklart funkar nya Libro-klubben både på dator, surfplatta och i din mobil. Välkommen att dela din resa på libro.se.